Jag heter Sofie Levin och sitter idag som vice förbundsordförande i ungdomsorganisationen Unga drogförebyggare. Vi är en organisation av unga för unga som arbetar med kunskapsspridning via utbildningar och föreläsningar. Vi arbetar opinionsbildande, vilket betyder att vi försöker påverka andras åsikter så att de tycker samma som oss. Och sen engagerar vi även våra medlemmar i föreningslivet, vilket är grundpelaren i hela vår organisation. Vi vill sätta förutsättningarna för en god hälsa hos unga genom att förebygga tobak, cannabis, tidiga alkoholdebuter och andra narkotikaklassade medel. Vi uppmuntrar unga till att ta ställning och påverka det drogförebyggande arbetet i sin lokala omgivning och på så vis forma sin egen fritid. Idag har vi drygt 1000 medlemmar fördelat på ungefär 10 föreningar runt om i landet. Vi engagerar ungdomar som själva väljer att vara drogfria, främst på gymnasie- och högstadieskolor runt om i landet. Varje skola har en egen förening. Föreningen är i sin tur en del av förbundet Unga drogförebyggare. Varje förening har medlemmar. Medlem blir man genom att skriva på ett kontrakt eller ett medlemslöfte där man lovar att vara drog- och tobaksfri. På varje skola finns det även en lokal styrelse som väljs på skolans egna årsmöte. Den här styrelsen består också av medlemmar som går på skolan. De flesta av våra föreningar har även en vuxen som ansvarar för ekonomin och stöttar styrelsen i sitt arbete. Och den här personen brukar vi kalla för en verksamhetsledare. Inte alla våra föreningar har en verksamhetsledare. Främst de på gymnasiet sköter ekonomin och sånt själva. Vår främsta fråga är tobak, men vi jobbar även med andra droger då vi vill förebygga all typ av droganvändning. Vårt medlemslöfte och kontrakt skriver man på varje år. Man måste alltså förnya det en gång om året och då lovar man att fortsätta vara drog- och tobaksfri. Anledningen till att vi har lagt vårt främsta fokus på just tobak är för att tobaken ofta är en inkörningsport till andra tyngre droger. Och genom att då förebygga tobak förebygger vi även bruk av andra substanser. Alla som vill har möjligheten att starta en egen förening för att verka drogfritt i sitt lokala område. Man kan göra det genom olika aktiviteter eller opinionsbildning. Vi arbetar även med andra evidensbaserade metoder, såsom att arbeta med friskfaktorer. Friskfaktorer innebär att man minskar risken för missbruk hos unga genom att skapa positiva sammanhang, kunskap, en hälsosam livsstil och öka deras självkänsla. Både vi och våra föreningar arbetar ständigt med friskfaktorerna och det är något som kommer att genomsyra den här presentationen. Vi ser vårt arbete som ett bra komplement till skolans övriga ANDT-arbete. Men en förening måste inte vara på en skola, utan vi har tidigare haft föreningar på till exempel fritidshem och fritidsskolor. Alla våra föreningar arbetar lite olika. De får göra precis som de vill för att engagera sina medlemmar. De enda kraven från oss är att de ska skriva på ett medlemslöfte eller ett kontrakt och att de ska rapportera alla sina medlemmar till oss samt att de ska ha ett stadgeenligt årsmöte varje år. Exempel på olika aktiviteter som våra föreningar brukar göra är att de har utlottningar där alla som har skrivit ett kontrakt eller ett medlemslöfte har möjlighet att vinna olika priser. Andra föreningar väljer att skapa drogfria mötesplatser för unga, till exempel sportsevenemang, tävlingar eller filmkvällar. På så vis skapar man en fritid för unga där de kan få en meningsfull fritid, vilket är en av de viktigaste friskfaktorerna. Alla våra föreningar har tillgång till utbildningsmaterial och föreläsningar från oss. Vi har både digitalt utbildningsmaterial som föreningarna själva kan ladda ner och använda lokalt. Och sen kan de även, om de vill, få en person från organisationen som åker ut och håller i en utbildning eller föreläsning helt gratis. Vi vill engagera våra unga och ge dem en röst i det politiska rummet. Vi utbildar även våra medlemmar till att vara förebilder för andra. För vi anser att det är väldigt viktigt för unga att ha en förebild att se upp till. Ser man någon som liknar sig själv så gör något bra, så inser man att man själv också kan göra bra. Därför anser vi att det är väldigt viktigt att ha goda förebilder inom vår egen förening som våra nya och lite yngre medlemmar kan se upp till. Därför har vi varje år en volontärutbildning där vi utbildar våra medlemmar till att vara förebilder för andra. De får lära sig påverka och argumentera emot droger.
Och den här volontärutbildningen är inte bara för våra medlemmar utan även för personer som till exempel har varit medlemmar men slutat skolan och därmed inte längre har en förening att engagera sig i, eller någon helt utomstående som helt enkelt funderar på att starta en egen förening. Våra volontärer får på uppdrag från organisationen åka ut och föreläsa eller vara med som funktionärer på våra olika evenemang. De står med oss på mässor och sen kan de även välja att skapa egna sätt att påverka. I höstas hade vi till exempel 3 stycken volontärer som helt på eget initiativ gick ihop och planerade en regionsträff för alla våra föreningar nere i Skåne. På regionsträffen så lekte de lekar, de lärde känna varandra. De här 3 volontärerna som höll i det, de höll i en föreläsning. Och sedan avslutade vi med lite fika. Våra volontärer får kunskap om hur man föreläser och även argument mot droger. Jag ser även att våra volontärer utvecklas väldigt mycket med det extra ansvaret som de får när de blir volontärer. Och många av dem uttrycker även själva att de får en ökad självkänsla och att efter de gått volontärutbildningen kan de stå på scen och prata inför massor av människor. Förutom att utveckla våra volontärer så har vi även väldigt roligt på våra utbildningar. Vi brukar bjuda in gästföreläsare, vi har workshops och förra året bjöd vi även in en danslärare som lärde oss en afrikansk dans, vilket var väldigt uppskattat. Jag själv började engagera mig i Unga drogförebyggare när jag gick i 7:e klass, alltså när jag var 13 år. Nu är jag 19 så jag har alltså varit med i drygt 7 år. Jag började som medlem på min skola, jag skrev på ett kontrakt. Därefter blev jag invald i vår lokala styrelse där jag satt med alla 3 åren på högstadiet. Någon gång under dessa 3 åren så gick jag vår volontärutbildning och blev volontär. Så efter jag slutade på högstadiet kunde jag fortsätta engagera mig genom att vara funktionär och volontär och åka ut och föreläsa. Så småningom blev jag invald i förbundsstyrelsen där jag fortfarande sitter idag. När jag började engagera mig i Unga drogförebyggare så kunde jag knappt stå och prata inför klassen i skolan. Och idag sitter jag här, vilket är ett väldigt bra exempel på hur man kan utvecklas som person genom att engagera sig i föreningslivet. Vi ger även våra medlemmar möjligheten att påverka organisationen nationellt på vårt årsmöte. Då skickar våra föreningar representanter och så möts man upp och tar beslut om till exempel budgeten och verksamhetsplanen för kommande år. Föreningarna och enskilda medlemmar kan även lämna in egna motioner som vi tar beslut om på årsmötet. I samband med vårt årsmöte håller vi vår årliga ungdomskonferens som vi brukar kalla för UK. På UK bjuder vi in föreläsare, vi har haft debatter, vi leker och lekar och så har vi en finsittning på kvällen innan årsmötet. Under den här finsittningen så bjuder vi in alla våra medlemmar och då delar vi ut priser till årets förening och årets medlem. Detta gör vi för att hylla någon som gjort något extra under året och som förtjänar lite extra uppmärksamhet. Under UK arbetar vi mycket med friskfaktorer. Vi vill skapa ett positivt sammanhang. Vi vill att våra medlemmar ska skapa ett socialt nätverk som de känner att de passar in i och är välkomna och inkluderade. Vi vill sprida kunskap. Föreningar från hela landet får komma och knyta kontakter med varandra. De har erfarenhetsutbyte och byter idéer. De får även mycket nya vänner och inspirerar varandra. Varje ungdomskonferens har vi även ett tema. Förra året, alltså 2019, hade vi temat självkänsla. Då pratade vi lite extra om vad självkänsla är och hur man kan göra för att förbättra sin självkänsla. I år skulle temat varit miljö och klimat kopplat till narkotika och tobak. Men på grund av corona så vet vi inte riktigt om det kommer att bli av, men vi håller tummarna. Även på årsmötet väljs det en förbundsstyrelse som består av ungdomar i organisationen. Det är styrelsens uppgift att genomföra verksamhetsplanen som medlemmarna har röstat igenom på årsmötet. Styrelsen arbetar även väldigt mycket med opinionsbildning genom att representera unga i det politiska rummet på konferenser, mässor. Vi sitter med i paneler, vi skriver debattartiklar och sedan skickar vi även representanter till både Järvaveckan här i Stockholm och Almedalsveckan på Gotland. På Almedalsveckan jobbar vi med opinionsbildning genom att försöka hålla ett seminarium varje år.
Förra året, 2019, höll vi ett seminarium tillsammans med en av våra samarbetsorganisationer, Tobaksfakta. Vi höll i en paneldebatt som handlade om framtidens tobakslagar. Och det var väldigt aktuellt med tanke på att den nya svenska tobakslagen trädde i kraft under Almedalsveckan förra året. Eftersom att paneldebatten handlade om framtidens tobakspolitik tyckte vi inte att det var mer än rätt att bjuda in framtidens politiker. Så de som bjöds in till paneldebatten att sitta med i panelen, det var politiker från alla våra ungdomspartier. Eftersom Unga drogförebyggare är den enda ungdomsorganisationen i Sverige som arbetar med tobakspolitik, så har vi tagit fram ett tobakspolitiskt program där vi sätter krav på beslutsfattarna och beskriver vad vi vill ska hända inom tobakspolitiken. Sen har vi även ställt oss bakom Tobacco Endgame, Tobaksfritt Sverige 2025, som jobbar för att Sverige inte ska ha tobak som ett folkhälsoproblem år 2025. Eller att vi i alla fall ska sätta ett måldatum för när tobak inte ska vara ett folkhälsoproblem i Sverige. Mer om det här går att läsa om på vår hemsida. Styrelsen tillsammans med ett eventuellt kansli ansvarar för att planera alla våra evenemang vi har under året, såsom vår volontärutbildning och ungdomskonferens. Sen har vi även ett antal gånger haft internationella utbyten med organisationer utomlands som arbetar med liknande saker som oss. Både 2015 och 2016 skickade vi ungdomar till ett läger i Vitryssland där de fick lära sig mer om teambuilding och nätverkande. 2016 hade vi även vårt första egna utbyte som var tillsammans med den engelska organisationen Cut Films och den slovenska organisationen No Excuse. Utbytet var totalt 2 veckor. Den första veckan var i London. Då skickades ett gäng ungdomar från Sverige och ett gäng från Slovenien dit för filmskapande med ett tobaksfritt budskap. Under den veckan hade även ungdomarna en demonstration utanför British American Tobaccos årsmöte. Andra veckan, ett par månader senare, skedde i Slovenien och då pratade gruppen mer om retorik och påverkansarbete. Det här utbytet kunde ske genom medel från EU och Erasmus+. Sen hade vi även ett utbyte ganska nyligen. Det skedde under hösten 2019 och sista delen nu i februari 2020. Det här utbytet skedde tillsammans med en engelsk organisation som heter Team Oasis, som är ett ungdomscenter i Liverpool som arbetar med att ge unga möjlighet att engagera sig i olika aktiviteter och projekt. Med på utbytet var även Irland, The Irish Cancer Society Project Exhale, som jobbar med rökprevention och utbildning. Project Exhale jobbar med att lära unga förmedla ett tobaksfritt budskap genom media och kreativa konster. Hösten 2019 samlades 34 deltagare, 8 stycken från Sverige, ett gäng från Irland och ett gäng från England i Stockholm tillsammans med sina ledare. Sen våren 2020 samlades samma grupp igen i Liverpool och i Liverpool fick grupperna tillsammans skapa filmer om de negativa aspekterna av tobak. Även detta utbytet arrangerades med medel från EU genom Erasmus+. I år kommer vi inte ha något mer internationellt utbyte utan har istället valt att samarbeta med andra svenska nykterhetsorganisationer och göra ett projekt tillsammans. Vill man starta en egen förening hos oss i Unga drogförebyggare så kan man göra det. Det är väldigt enkelt. Man behöver ha 3 personer som är intresserade. Sen måste man hålla i ett uppstartsmöte som vi kan komma och hjälpa till att hålla i. Efter att man har haft uppstartsmötet så har man en egen förening. Varje förening får ett litet ekonomiskt bidrag varje år. Och vill man göra specifika aktiviteter som kostar mer pengar så har vi en föreningsfond där man kan söka lite extra pengar för speciella ändamål. Föreningen får även en föreningshandbok där det står hur allting fungerar, där man kan ta hjälp ifall man undrar över något. Så om man är intresserad av att starta upp en egen förening så går det bra att kontakta oss och våra kontaktuppgifter hittar man på vår hemsida ungadrogförebyggare.se.